och har cirka 100 meter kvar till start. Där släpper bilen iväg fältet, invändigt provar nummer ett, Clickbait håller upp ledningen, utifrån kommer Million Dollar Rhyme. Million Dollar Rhyme utmanar om ledningen, invändigt och Clickbait med tåspetsarna där i vägen. Vi har Million Dollar Rhyme där på utsidan, med där bakom följer nummer 9, Dwayne Sett. Vi har Garrett Boko i ett andra spår, fram i spåren kommer då 7, Mr. Hercules. Där finns 2, Spickleback Face, med i draget längre ut i banan, 8, Selected News. Där finns 10, Vernissage Griff fram invändigt, där 6, Digital Class, när The Clickbait kommer upp till passering 500 meter. Vi kommer dit på 1.13,0. Har vi haft markförlust, Milligan School sladdar efter fältet när vi nu har Mr. Hercules på utsidan som pressar och tar över kommandot nu med dryga 14. Galopperar Mr. Hercules fram där i andra spår då, Selected News. Då har vi ny ledare återigen, Clickbait med den galopperande Mr. Hercules på utsidan. Selected News är på utsidan, i rygg på ledaren sitter Dwayne Sett. Där har vi... Det ska se här, häst nummer 7, Mr. Hercules, Örjan Kihlström. Där i tredje paret invändigt sitter Million Dollar Rhyme. Vi kommer upp till passering 1000 meter på 1.12,3. En frisk sträckt i News på utsidan. Vi har längre ner i ett andra spår med Garrett Boko. Bakom den finns Spickleback Face, Vernissage Griff. Vi har dem nu med 900 meter till mål. Clickbait tar emot Selected News. Dwayne Sett följer som tredje, Million Dollar Rhyme ute i andra, Digital Class. Repetera, häst nummer 7 är diskvalificerad. Bakom i tre andra spår finns också med Garrett Boko. Vi upprepar nummer 7, Mr. Hercules är diskvalificerad. Vi har där de nu med 1500 meters passering. Vi kommer dit på 1.12,5. Selected News pressar på utsidan. Fram där bakom Million Dollar Run, Garrett Boko provar i spåren. Ännu längre ut också Vernissage Griff, som nu har fått anfallsorder. Ut i tredje spår kommer Million Dollar Run. Ett väl samlat fält som nu har 400 meter hem. Clickbait leder. Utvändigt kommer Million Dollar Run. Vernissage Griff i tredje spår. Långt ner också nu för Spickleback Face. Fitt spelutrymme. Million Dollar Run har kopplat greppen upp. Loppen nalkas, Clickbait invert, Vernissage Griff. Vi har läggst ut, Spickleback Face. Vi har Million Dollar Rhyme. Vernissage Griff kontar greppet nu med 100 meter till mål. Vernissage Griff, Alessandro Gocciadoro är överlycklig när han vinner jämtans stora pris för andra året idag. Vernissage Griff.